Men låt oss nu börja lite grann från början, Birgit. Ja. Här är ett kort på dig, 18 år gammal, finklädd, mittbena, gullig tonåring. Vad visste du då om Richard Strauss, Wagner, Verdi och alla de här stora som du sedan har sjungit? Visste du någonting? Ja, det var väl inte mycket. Jag hade aldrig sett en opera. Jag visste inte riktigt vad det var. Och jag hade aldrig drömt att bli någon operasångare heller. Utan jag hade aldrig drömt att få sjunga. Att bli någon, att få uttrycka mig med min röst. Att kunna bli någon slags sångerska. Men längre än till kyrkosångerska eller konsertsångerska på en mindre nivå. Dit hade aldrig min fantasi kunnat sträcka sig. Så allt det som sedan kom till, det var någonting helt vad jag aldrig hade kunnat drömma om. Men hade du ingen sånglig förebild? Nej, jo, jag hade ett par förebilder. Och det kan du inte gissa, var Sara Leander och Ulla Billqvist. Jaha, de var populära. Ja, jag tyckte de var mycket vackra. Jag försökte att lägga min röst så där väldigt lågt ner som Sara Leander och försökte få henne. Jag var ganska, min röst var ganska låg på den tiden. Så alla människor trodde att, och tänkte, även min sånglärare, att jag var mezzo. Mm. Så jag hade mycket mera. Sedan kom höjden liksom till på köpet och så kanske jag gav lite avkall på det lägre registret. Men som sagt var Sara Leander, var min stora idol. Och den första inspelningen jag gjorde, då var jag hälsa på min farbror Liseberg. Därifrån härstammar den där 18-åriga fotografin. Och där kunde man spela in grammofonskivor. Och jag satte mig vid pianot och spelade en idag gamla spinnrocken spinner. Och så någonting som Sara Leander också sjöng, nu har jag glömt det, vad det var för en sång. Och den ligger mycket, mycket lågt. Skivorna är väldigt illa tillbucklade och sådär, men jag kanske skulle försöka restaurera dem. Det hade ju varit rätt roligt att höra hur man lät då. Ich steh im Regen. Und warte auf dich, auf dich, auf allen Wegen. Mich mehr an mir und ich stehe.